jag varit kompis med Nico. Alltså det skulle vara ganska roligt faktiskt att liksom vara kompis med honom. Alltså jag tycker faktiskt att Nico, han försökte ju där att stoppa sig det där i det avsnittet, men han kunde göra det tidigare gånger också. Han skulle kunna märkt av situationen lite mer. Alltså han skulle ju definitivt ifrågasatt alla ryktena, inte bara trott på dem direkt. Irma borde ha funnits för Lea och frågat henne vad det var som hade hänt egentligen och inte trott på alla falska rykten som hade gått runt. Jag kanske hade varit kompis med Irma, men det beror lite på. För att det hon gjorde mot Lea var liksom inte riktigt okej. Jag hade nog inte varit kompis med Miriam. Jag tycker att hon borde stå upp för vad hon tycker mycket mer och inte bara försöka passa in hela tiden. Och ha sagt till när Siri betedde sig helt felaktigt. Och att inte alltid försöka göra det som gör Siri glad, utan tänka på vad hon vill och säga till när Siri beter sig dåligt. Siri har ju ingen som helst empati och hon är så jävla avundsjuk hela tiden. Siri borde ha slutat tänkt på sig själv och istället liksom, ja men, tagit skulden, för det var ju hennes fel alltihop. Lea hade egentligen inte gjort någonting. Och speciellt med det här att Mira försvann, att hon skyllde det på Lea, och det gjorde ju så att hela det här ryktet spreds liksom. Och sen sluta lita så himla mycket på Benji, för han är egentligen inte den bästa killen. Va? Hon ville väl hämnas på dig, inte fan vet jag. Hämnas på mig? Är hon helt dum i huvudet? Jag tycker att Benji inte borde ha playat ut så mycket. För han sätter bara sig själv i skiten. Han kör sitt race. Det känns som att han inte bryr sig så mycket om vad andra tycker och säger. Han borde inte ha ljugit, men han gjorde det. Men jag själv hade inte ljugit. Jag hade sagt som det var. Jag tror att jag hade varit kompis med Lea för att jag tror att hon hade behövt det. Det som är så sjukt är ju att Lea har ju inte gjort någonting, men ändå hamnar hon i den här situationen. Och det är det som också kan vara lite läskigt, att det här faktiskt kan hända på riktigt. Lea, allt är ditt fel. Hittar de en inte, kommer du få fan med det. Tja! Det där var jättefint. Jag ser dem. Lea hade ju liksom inte kunnat göra någonting. Nej. För att det är ju Lea som är den utsatta i det här. Ja, precis. Ja, kanske typ prata med någon vuxen eller någonting, ja. För att försöka få typ hjälp eller någonting. Jo, men absolut. Alltså jag tror att ryktena hade inte fortsatt att spridas om folk hade varit mer källkritiska och faktiskt försökt typ ta reda på sanningen innan. Och sen också inte bara stå och titta på, utan att faktiskt göra någonting åt. Alltså, jag försökte ju, men... Ja, precis, jag försökte.